välkomna till middagsmusik i Maria kyrkan. Idag gästas vi utav Närproducerat. Det är Anna Larsson, Carl Wallmyr och Boel Mogensson. Ni kan swisha in en kollekt på det swishnumret som ligger på Facebook och på hemsidan och skriva att det är middagsmusik så att vi vet. Vi kommer att ha en liten andakt lite längre fram och då ska vi sjunga psalm 202. Nästa vecka så är förhoppningsvis på Dalmanska tomten i Båstad varmt välkomna. Den 11 juli, det är Porgy & Bess som är programmet, en amerikansk folkopera. Men nu hälsar vi Närproducerat välkomna till oss här i Mariakyrkan i Båstad. Välkomna! Vi började där med Den blomstertid nu kommer i två olika varianter. Den ena var från svensktalade delen av Ukraina efter Katarina Utas. Och den andra var en psalm. Vi ska fortsätta med en sång som heter Spelmannen, skriven av våran vän Tove Gustafsson.
matchen visas och från en spelman utan ett öre. Han spelar runt om den vackraste ton och den som vill han må höre. I hans sång hör jag liljor och ros, hans vägar vandrar i rösten. Ensam följer jag honom till bords och bjuds av det ljuvaste löften. Han som var hedens förtrogna vän, nu ljuder en sömn. Nu ska vi spela en midsommarsång som Carl har skrivit musiken till och Anna Berglund, vår vän, har skrivit texten. Please.
kommer den vara en av våra visfavoriter, Man borde inte sova, av Gustav Wennerberg och Levi Dickson. Man borde inte sova när natten faller på, för tänk då blänker stjärnorna högt uppe i det blå. Det är så tyst och stilla, att sova vore illa. Jag vandrar mina vägar över slätt och genom skog, och stjärnorna de följer mig, så sällskap har jag nog. Det sägs att det är 1000 mil och mer ändå från oss. Än brinner de med stadigt sken, än flammar de som blås, som silver och kristaller. Nu deras gnistor faller, och en och annan flämtar till när hon har brunnit. Så faller hon, då blir det som en strimma rök till slut. Kan väl aldrig glömma, så grant och underbart som själva natten ter sig, då stjärnor lyser klart. Det är som om det hördes ett silverspel som rördes. Man borde inte så kommer det en gammal sång som från början är på jiddisch, som jag sjunger av Joan Baez. Den heter Donna Donna. A calf with a mournful eye, high above
a swallow winging swiftly through the sky. How the winds are laughing, they laugh with all their might. Laugh and laugh the whole day through and half the summer's night. Donna, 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 donna. Stop complaining, said the farmer. Who told you a cough to be? Why don't you have wings to fly with, like the swallow so proud and free? How the winds are laughing, they laugh with all their might. Laugh and laugh the whole day through and half the summer's night. Donna, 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 easily bound and slaughtered, never knowing the reason why. But whoever treasures freedom, like the swallow, has learned to fly. How the winds are laughing, they laugh with all their might. Laugh and laugh the whole day through and half the summer. Ja, vad säger man, olika falla ödets lott. Ska vi hoppa vidare till en Allan Edwall-sång som heter Kultur.
skrifter läst som handlar om naturen och kommit fram till det att människan är specifik. Det som en människa gör till något särskilt är för visst kulturen. Det finns bland andra skapta varelser ej någons lik. Ty bland de varelser som saknar själar och lever livet i okunnighet, som stirrar dumt och andas in med gälar, finns inte alls någon mänsklighet. Bland djuren härskar måttlöst anarki och alla skäl som skater. De har ett dumt och oklokt sätt att lösa ett problem. Men människan konsulterar tvärt emot en duktig psykiater för att få bot på sina allergier och eksem. När älgfar kutar planlöst kring i skogen och tuggar i sig ut av löv och barr, styr män på pappan sina steg mot krogen att bättra på sin makatar. Från det att människan var någonting som gick på alla fyra, har hon nu långsamt rest sig upp och går omkring på två, så att hon snabbt kan kila in till sig och leva som en myra i hus som tycktes upp till Herren Gud i himlen nå. Men djur är faktiskt dina stora klantar som jämt och samt gör bort sig överallt och inte har de bett att bära vantar när det om vintern blåser kallt. I stallet kossor brukar stå och glo i disslande på säden. De vänder åter samma gamla tugga ut och in. Blott till det yttre liknar detta våra riksdagssammanträden, där man om allmän egen nytta ivrigt lägger vind. Visst är det fred som präglar militären när de till tänderna vill rusta upp. Visst är det fredensbild man får av Herren, av framtid, kärlek, tro och hopp. Visst är det själens blyga sympati i djurisk lust som drager, när man mot fnaskvarteren någon gång sin kosa styr. Visst är det män från gamla kulturella fina samhällslager som trycker piff och puff och paff och liknande lektyr. Men bland de varelser som saknar själar och lever livet i okunnighet, som stirrar dumt och andas in med gälar, finns inte alls någon mänsklighet. Karl och Joel får spela en musik. Lite musik som Karl har skrivit. Och den heter 14. Eller? 15. Kanske lite blandat heter den. Här kommer den.